Har du gjort det här för? Nej. Inte jag heller. Men det ska bli kul. Jag är lite nervös. Och varför det? Tänk om jag inte är rolig. Du kommer säkert vara... Du kommer säkert vara jätterolig. Det kommer gå jättebra. Du ska inte vara orolig. Kommit hit ikväll för att hitta eran inre clown. Alla bär på en clown inom sig. Alla. Men en clown är inte rolig. Nej, det är situationen som clownen hamnar i som är rolig. Så förvänta er inte att vara roliga ikväll. Det är inte alla som klarar av det. Det som ni ska hitta i er själva, som ni ska lokalisera, det är er inre sårbarhet. För det är den som är intressant. Det är den som folk vill se. Det andra, det är ingenting. Första clownregeln. Bryt aldrig reglerna. Och den andra clownregeln. Bryt aldrig den första regeln. Och om ni klarar av att hitta er inre clown, så ska ni få en näsa. Så letar vi inifrån. Allt kommer inifrån. En, två, tre, bra, fyra. Jättebra. Vad heter du? Sofia. Från och med nu så heter du Whoopi. Vad heter du? Pierre. Här heter du Gonzo. Lite ljusare, lite ljusare. Bra, där har du det. Så låter du komma inifrån bara. Allt som kommer inifrån. Bra, bra, där har du. Jag heter Christer. Här heter du Bongo. Jag heter Josefin. Här heter du Lola. Näsa, nasal. Där, fortsätt med det. Leta. Vad heter du? Sanna. Nej. Här heter du Sanni. Den träffar, då gör en rörelse och ett ljud. En rörelse och ett ljud. Då hittar du rörelse. Hitta en rörelse och ett ljud. Okej, sluta. Avbryt, bryt. Så släpp inte clownen. Du får inte släppa clownen. Hur låter den? Bra. Så hittar du det. Så, jättebra. Då fortsätter vi. Kom igen, jobba. Snabbt, du ska hitta något snabbt. Först tar man en jättestor en stock. Vet du vad en stock är? Jag tror jag vet vad en stock är. Vad använder du för skiftnyckel då? Ja, men jag tar det. Sunny! Nu glömde du något, Sunny. Tre sekunder. Tre sekunder väntar man innan man svarar. Det är regel nummer ett.
Innan man svarar så väntar man 3 sekunder. Det är första regeln. Känns det bra, Gonzo? Bra. Tycker du jobbar jättebra? Det känns som att du håller på att hitta någonting. Ja, kör igen. Okej, ta den här hammaren och hamra där. Och jag har en skruvmejsel också. Känn på det. När ni har hittat er clown så måste ni göra plats för den. Och då måste ni lägga er själv någon annanstans. Jag har mig själv här. Jag tror att jag har hittat min clown nu. Nej. Det där är inte den riktiga clownen. Jag skulle vilja att alla ni tänker på den värsta dagen i hela ert liv. Gonzo, du kan börja. Berätta om den värsta dagen i hela ditt liv. Vi gör en större ring så att du får plats. Ställ dig här i mitten och så berättar du om. Så, ska vi höra då? Ja, det var väl när min tjej gjorde slut då. Din tjej gjorde slut. Bra. Jättebra. Dagen när hans tjej gjorde slut. Varsågod, Gonzo. Jag orkar inte mer. Det är inte bra. Kom ihåg att det är situationen som är rolig. Situationen. Försök att hitta den riktiga clownen. Ja, så jag ska bara... Ja, kör bara. Jag orkar inte längre. Jag är så trött på dig. Att du bara sitter. Alla mina vänner tycker att jag ska lämna dig. Mamma och pappa tycker att jag ska lämna dig. För du är bara slöseri med tid. Vi skulle ju skaffa barn, har du glömt det? Men du kan ju inte ens knulla till några. Men vad hände sen då? Gonzo, agera då! Slå henne. Vad fan är det hon står och säger? Slå henne då. Hårdare, slå bara. Bra, jättebra. Lite till, tål hon. Bra. Bra, Gonzo. Vems tur är det sen? Ska vi ta... Whoopi, kanske? Min värsta dag var när min hund skulle avlivas. Kan du visa hur det gick till? Agera. Ja, här framme. Kom, lilla fuffen. Ja, kom. Kom, det är ingen fara. Så. Så. Du kan till och med hålla i huvudet så här. Så ska jag ta en spruta här. Och sätta i hennes nacke. Hon kommer inte att känna det. Men ja, ett litet stick kanske. Bli trött och somna in helt enkelt. Så, nu kommer du känna sig lite stick så om du bara håller hennes huvud. Så. Så, lilla fuffen. Ja.
Om det kommer måste, vi måste ha något mer så att... Då tar du den där. Och så fortsätter du. Det blir roligare nu. Så då höll du på och hon skulle avlivas då? Ja. Okej. Hon kommer inte att känna någonting. Ska jag liksom... Ha? Alltså, lät det inte skottet alltså, mer? Pow! Pow! Så. Skjut, det, hon sprattrar lite fluffigt. Skjut den. En gång till. Hur lät det? Jättebra. Jättebra ju. Ja, nu börjar det likna något tycker jag. Farfar, det kommer att ordna sig. Lola, du ljuger. Men jag sa ju så på riktigt. Du kan ju, farfar håller ju på att dö här. Det kommer ju inte att ordna sig. Du måste ju berätta sanningen för honom att han ska dö. Men kan man göra det? Det här är inte din scen, Bongo. Lägg det bara så. Ja. Lola, nu berättar du för farfar att han ska dö. Kör igen. Farfar. Bra, farfar. Du kommer dö nu. Men farfar, det kommer gå bra därför du kommer få träffa farmor. Hon vill sakna sig. Farfar. Oj. Bra. Bra, Lola och Bongo. Det var riktigt roligt faktiskt. Det här är inte alls kul. Jo, det här är kul. Nej. Han dog ju. Alltså, utan död så är livet inget annat än en jävla komedi. Men kan jag få berätta om min värsta dag nu? Det här är ju helt sjukt. Man ifrågasätter inte clownen. Jag vet nu vilken som är min värsta dag. Kan jag få berätta nu då? Bra, Bongo. Bra. Då ska vi höra på Bongos värsta dag. Min värsta dag började påskhelgen 1996. Så började vilken där. Är din dag? Ja, men... Min vadå? Ja, din värsta dag. Ja, berätta. Jag har ingen värsta dag. Jag har ju hittat min clown. Varför är du på den här kursen, Sanni? Samma. Varför är du på den här kursen, Sanni? För jag vill vara rolig. Det är ingen som tycker att du är rolig. Inte än. Folk vill ju ha ångest. Det är det som är kul. En massa ångest. Framförallt andra människors ångest. Vilken är din värsta dag, Sanni? Alla dagar. Menar du att alla dagar är din värsta dag? Varför det? Det bara är så.
Jättebra. Det är jättebra, Sunny. Verkligen bra. Det här tror jag vi kan jobba jättebra med faktiskt. Håll käften. Du ska hålla käften. Va? Jag skulle berätta om bästa dag. Du suger. Du suger. Bra på henne bara. Ah, du ska. Fattar du det? Det är inte bara oroligt. Oj, oj, oj. Nu ska jag berätta om min bästa dag. Påskhelgen 1996. Jag vaknade på morgon. Minus 10. Kallt. Frös. Jag gick. Jag gick. Grattis, Sunny.